Vilka bolag i hälsovårdssektorn är vinnare och förlorare i spåren av covid-19? Ja, ni som tittar på EFN Marknad kommer att veta det alldeles snart. Häng med. Då säger jag välkommen till Astrid Samuelsson som förvaltar en hälsovårdsfond. Och måste börja med att fråga, de här veckorna som har varit, hur har de varit för dig? Rätt tuffa, faktiskt. Det är mycket nytt att ta in på en gång. Och utmanande marknader, volatilt. När det kastas fram och tillbaka mellan hopp och förtvivlan, hur ska man tänka och agera som fondförvaltare? Hur tar man sig igenom såna veckor egentligen? Ja, men i mitt fall det är det säkert olika beroende på vilken typ av fond man har. Men jag har ägnat i alla fall väldigt stor del av min tid att bara försöka förstå vad är det som händer i den här miljön när vi nu har sett när det blir en riktig pandemi. Vad kommer man göra mer av? Vad blir det mindre av? Hur kan man tänka sig att läkemedelsbolag påverkas? Sjukhusen påverkas? Så det är det jag har ägnat mest tid. Och sen utefter det har jag försökt då mappa in mina bolag, hur de passar in i det scenariot. Generellt, om man inte särar mellan bolag och bolag, bara generellt, hur har hälsovårdssektorn klarat sig i det här jättestora börsfallet vi har sett de sista veckorna? Mm. Men hälsovårdssektorn har ju klarat sig bättre. Och framförallt läkemedelssektorn är väl den som har stått emot allra bäst under den här perioden. Vi kommer tillbaka till det, men medicinteknik har det varit ganska stora skillnader. Och det beror ju på som sagt vad man är och vad man säljer för någonting. Mm. Men jag tycker att vi börjar med att titta på en graf som visar hur snabbt vi tillgodogör oss ny kunskap inom den här SARS-CoV-2 som själva viruset heter, om jag har lärt mig rätt. Går väldigt fort. Journal articles och preprints, vad är det för någonting? Nej, det här bilden ska egentligen bara visa hur mycket vi snabbt vill lära oss nytt om just det här viruset. Och det här är ju också något som jag har lagt ganska mycket tid på att försöka förstå var kunskapsfältet ligger någonstans. Och här är det ju både akademin och bolag som lägger in otroligt mycket energi för att lära sig mer om det. Så det har ju gått otroligt snabbt. Och grafen visar ju så hur många artiklar som har skrivits under den här perioden om det här nya viruset. Men det går snabbt och mycket ny kunskap som förhoppningsvis ska hjälpa oss att komma fram till en lösning. Jag antar att den här trenden vi ser, att det kommer fler och fler artiklar i princip varje dag, kommer fortsätta ett tag till. Jag tror att det kommer fortsätta ett tag till. Absolut. Och sen så har vi en annan bild som du har tagit med dig som visar lite grann hur det skiljer sig i störningar för läkemedelsbolag. En positiv effekt är att och den där är väl högst kortsiktigt kan man säga att många har hamstrat läkemedel. Ja, det är inte bara toalettpapper som alla vill ha på sina hyllor hemma, utan många vill ju vara säkra på att de kan få det här liksom viktiga läkemedlet som de står på. Så att det kommer vi nog se en effekt av i Q1-erna. Men det finns ju, den här sektorn är inte helt liksom skyddad från negativa effekter. Och jag har listat några av dem där. Det är inte minst att det kommer ju ändå bli så att folk går inte till läkaren lika mycket. Även om man nu löser det en hel del med videomöten och telefonmöten med doktorn, så blir det inte riktigt på samma sätt som tidigare. Så det blir tuffare kanske när du ska lansera ett nytt läkemedel. Svårare för de här sales repsen att komma ut till läkaren. De är oftast inte välkomna heller. Så att där är det lite svårare. Och sen är det ju alla läkemedelsbehandlingar som ges på sjukhus är också lite tuffare. För där är det också stopp, så att säga, om man inte har just den här coronavirusinfektionen. Så att tablettbehandlingar och för liksom verkligen lite svårare sjukdomar kommer nog att ges liksom mer utav än de andra som inte behövs särskilt mycket utav nu. Sen är det något som har diskuterats ganska mycket här de senaste veckorna. Dels FDA, hur de klarar av det här. Men de verkar ju jobba hemifrån som alla vi andra. Så att man säger att de är ganska lugna med det. Däremot att bedriva kliniska studier i den här miljön är ju knepigt. Med tanke på att patienterna kommer inte till läkaren. Och det är svårt att hitta nya patienter just nu. För de har ju annat att tänka på och vill inte gå ut. Och ja, alla möjliga skäl. Så att där har vi sett. Och det får vi nu bekräftat. Det är inte så många bolag som har börjat prata om det här. Men vi har sett kommentarer från exempelvis Eli Lilly.
Och de fokuserar på att hålla igång sina senfasprojekt, men tar det lite lugnare med de tidigare studierna. Så vi kommer se lite förseningar där. Tror du att, är det en trend vi ser bland fler bolag, att man behöver pausa vissa studier eller skjuta upp och fokusera på färre antal? Ja, nej, men det tror jag. Alla som håller på med det här. Och det, de som kanske drabbas lite mer än de stora läkemedelsbolagen är ju biotechbolag. För det är ju på något sätt, särskilt om de är i liksom tidig fas så att säga, och bara inte har en produkt på marknaden. För då är det klart, då är ju den kliniska studieprogrammet, det är ju liksom deras, det är det som måste funka. Så att det börjar vi höra om, att det blir lite förseningar här och där. Räntemarknaden har ju mer eller mindre kollapsat, även om den har stötts lite grann av både Feds och ECBs program på slutet och börjat lugna sig. Men jag tänker generellt måste det, ändå med tanke på att den är mer defensiv än den var för ett halvår sedan, vara svårare för biotechbolag att få finansiering. Mm. Nej, men absolut. Det är ju som nästan alla sektorer. Att ha en god kassa i det här läget är... ja, det är A och inte minst. Det har ju de stora läkemedelsbolagen generellt. Men är du ett litet biotechbolag så är det klart att det är tuffare om kassan börjar sina och du hade tänkt att göra en kapitalanskaffning inom den närmaste tiden. Det blir ju knepigare. Då får man kanske gå till, med mössan i hand till en stor spelare med stor kassa och be om partnerskap eller något liknande. Ja, det är väl det som kan vara lösningen. Kan de kanske de kan vänta lite och kanske liksom lägga några projekt på is ett tag. Ja, men det beror ju på så att säga vad man är i, liksom, hur projekten ser ut. Men det är som alltid såna här cash is king, och det gäller både stora och små bolag. Men det här är kanske då, om man ska peka ut en del inom hälsovård som är tagit det här hårdast, helt enkelt. Biotech har ju tagit en del, eller mer stryk än läkemedelsbolag. Ja. Och det skulle jag säga lika mycket handlar om en allmän risk-off-miljö. Liksom. Då går ju biotech sämre än stora läkemedelsbolag. Så är det ju. Så att säga. Mm. Finns det något biotechbolag som du ändå tycker kanske här i Sverige har lite kassa och kan rida igenom den här stormen, trots att de är ganska små? Nej, men vi har ju några bolag vi har pratat om här tidigare. Oncopeptides till exempel. De har visserligen sagt att de måste lägga eller pausa några av de tidiga programmen. Men de prioriterar ju det som har kommit längst. De är ju, har ju planerat att de ska fajla sitt läkemedel mot myelom, som är ett blodsjukdom, här under våren. Och det säger de att det är, ja, det ska de klara av. Ytterligare en studie håller de på med. Och den kanske blir lite försenad, men inte särskilt mycket. Så de har verkligen sett till att göra det viktigaste först och hålla igång det. Och de har ju ändå en relativt god kassa. Ett annat bolag är ju Caliditas. De har också en god kassa. Och deras studie, det är ju mot en sällsynt njursjukdom. Den är färdig rekryterad, så alla patienter är inne i studien. Och man hoppas att de ändå kan följa de här patienterna i mål mot slutet av året. Och där har faktiskt FDA sagt, eller gått ut och sagt här om veckan, att de inser ju läget och kommer att vara lite mer snälla, så att säga. Och att om det är så att det faller bort lite fler patienter än vad det skulle ha gjort i vanliga fall, så kommer de att liksom ta hänsyn till det. För just nu är det kanske lite svårare än vanligt att rekrytera patienter. Ja, men absolut. Mm. Vi går vidare här i bildskörden och tittar på nästa graf som visar skillnader i efterfrågan här på, ja, men för olika bolag inom hälsovård. Och vi ser att, ja, men det man vill ha nu är ju skyddsutrustning, ventilatorer, basutrustning. Och det hade man väl nästan kunnat räkna ut om man ska vara så. Ja, eller hur? Ja. Och ändå är det så att det syns ju i kursutvecklingen också att det är på det här sättet. Men det har ju skett under en ganska lång period. Så att, även om vi har kunnat räkna ut det så har det ändå inte hänt över natt. Men det läser vi ju alla i nyheterna att sjukhusen skriker efter utrustning. Vi hör det nu från New York där det ju börjar liksom verkligen ta fart i antalet smittade patienter som behöver sjukhusvård. Och vi har också sett det från Baxter, ett medicinteknikbolag i USA, som rapporterade mitt i den här krisen. De var tvungna att lägga sin rapport lite senare, sin helårsrapport.
Och de ser att de får in väldigt stora ordrar från sjukhusen just på sån här basutrustning, infusionsvätskor och infusionspumpar och den typen av produkter. Så att, det är inte något man bara tror, utan vi ser verkligen att det här händer just nu. Det är på riktigt. Det är på riktigt, ja. Mm. Och det kanske man också ser på kursutvecklingarna, att den typen av bolag då som Getinge, Baxter kanske har gått lite bättre än de här som Absolut. Vi har på andra halvan, här minskad efterfrågan, tandvård, hörapparater. Just det. Sånt som kan vänta. Ja, och det är ju dels sånt som är liksom konsumentdrivet och kan vänta. Man kanske inte måste liksom som en äldre patient gå och få ett tandimplantat just nu. Det kan man ju kanske vänta med ett tag. Och även hörapparater, och det hör vi nu från hörapparatsbolagen, att de antingen guidance drar de bort eller sänker, eller de flesta tar bort guidance helt, för de har ju inte särskilt bra visibilitet i det här. Men sen är det ju tvärstopp på operationer på sjukhus för sånt som inte är väldigt nödvändigt just nu. Och det som kanske har haft en ganska stor impact är ju ortopedibolag. För knä och höftledsoperationer, det hör ju verkligen till det området som man kan vänta med. Det är ju inte absolut viktigt att göra här och nu. Så att, det är väl liksom typexemplet för dem. Och sen så är det ju en del stora instrument är också lite knepigare. Sjukhusen har ju lite annat för sig just nu än att ta emot den typen av instrument. Ja, och det ser vi ju verkligen på nästa bild som visar hur kurserna i många av de här bolagen har rört sig, där vi har till exempel Getinge och Baxter. Det syns ju lite dåligt, men Getinge och Baxter längst till vänster på de som har gått bäst i år, och längst till höger där har vi Elekta. Och det kanske är att, som du sa, att installera en sån stor maskin, ja, har man väl inte riktigt tid med just nu. Inte tid med, och det andra faktorn att fundera på är om de har råd. För sjukhusen i USA, de mår inte särskilt bra i den här miljön. Hur kommer det sig? Ja, det kommer kosta dem väldigt mycket pengar med de här alltså de coronavirus sjuka. Och de får inga försäkringspengar? Ja, alltså det amerikanska systemet är lite krångligt, men kommer man in som akutpatient så är det inte försäkringsbolaget som betalar. Och de patienterna får inte sjukhusen alltid betalt för. Och sen tappar de intäkter från de här knä- och höftledsoperationerna och hjärtoperationer. Och så är de rätt skuldsatta också. Så att, de är lite i en rävsax just nu. Hur kommer det sig att amerikanska sjukhus är så pass skuldsatta? Det är ett sätt, de bedriver sin verksamhet. De behöver ju liksom investera i mycket. De har ju mycket personal, de har mycket maskiner som de behöver ha investeringar till. Så att, det är så deras business ser ut. Sätter de sitt hopp nu till stödpaket kanske? Kanske. Det är ju ändå, nu har vi ändå sett grönt ljus för det. Amerikanska sjukhus har begärt 100 miljarder dollar. Inte mer? Inte mer, nej. För att klara sig. Så vi får se. Det har ju inte kommit ut så mycket detaljer. Men kanske får vi veta om de får någon peng. Och då skulle det ljusna för Elekta, till exempel. Vi kan också kika på en vinnare. Du pratade ju faktiskt lite om det för några minuter sedan, att man kanske ser till att ringa läkaren eller köra ett videosamtal istället. Och där har vi väl Teladoc på det temat. Ja, det finns ju lite udda vinnare i den här liksom tuffa perioden. Och Teladoc, det är ju den amerikanska varianten av Kry, kan man väl kalla det för. Det är det enda noterade telehälsbolaget i USA. Och det där är ju kursgrafen, och de ses ju som en klar vinnare i det här. Och de har ju också rapporterat en otroligt ökad efterfrågan på den här typen av videomöten med läkare. Från en vecka till andra så tror jag var upp 50% kunde de rapportera för någon vecka sedan. Och hur kommer det, är det att man inte vill in på sjukhusen för att man är rädd att bli smittad där? Eller... Ja, nej, men det är ju som alla som jobbar hemma. Vi har ju videomöten och så vidare. Så att det är ju samma sak om man är patient och läkare. Så att det är mer av den varan. Vi kan ju också kika lite på att det pågår just nu hundratals läkemedelsstudier på temat här mot covid-19. Och det man har läst mest om är väl bland annat då den här remdesivir. Jag tror Gilead-aktien har gått ganska bra på det. Klorokin, gammalt malariamedel. De som handlar upp ett bolag som till exempel Gilead på att man, de har gått rätt bra på att man använder remdesivir.
Hoppas man på för mycket då, eller hur tänker du kring de rusningarna? Så jag tänker att de kommer nog inte tjäna jättemycket pengar om de nu skulle lyckas. Det är inte där än heller, ska man ju komma ihåg också. Men de får ju mycket goodwill. Det sätt som de kanske i slutändan skulle kunna tjäna pengar på det här är om den här infektionen blir återkommande och att vi kommer behöva deras läkemedel nästa gång den dyker upp. Den här infektionen kommer vi ju nu ha ute i populationen. Vi vet ju inte riktigt hur mönstret kommer se ut, men det skulle ju kunna vara så att den återkommer kanske varannat år eller någonting sånt. Och då kanske det kommer vara bra att ha Gileads läkemedel. Och om det kommer ett vaccin så kanske vi inte behöver läkemedel, för där forskas det väl också en hel del? Verkligen, det görs otroligt mycket. Jag tror det finns 40 bolag som håller på med vaccinprojekt. Så det har ju igen dragit igång väldigt, väldigt snabbt. Det som det talas mest om är Moderna. Det är ett amerikanskt biotechbolag. Noterat och onoterat? Det är noterat. De noterades för ett år sedan eller någonting sånt. Och det är de som har varit ganska tydliga med att de tänker vara först och snabbast. Det är en oprövad teknologi, så det är en rätt hög risk i deras strategi. På vilket sätt är den oprövad? De har inget vaccin på marknaden idag. Det är en annan typ av vaccin än de vi använder för alla vacciner vi vanligen använder mot influensa. De bygger sin vaccin på en annan... Det är en annan metod. Istället för att spruta in en viruspartikel eller ett protein så sprutar man in det som kallas för mRNA. Så det är så att säga den genetiska informationen. Och sen ska kroppen sköta resten. Men de är redan i patienter. Det har aldrig gått så fort någonsin att gå från så att säga, kunskap om viruset till att FDA har sagt okej till att starta patientstudier. Så att de första har fått det här, får vi se när det möjligen kan komma. Men de flesta bedömare tror ju att vaccin är ju något år bort, även om Moderna är optimistiska. Men finns det risk att det inte går att åstadkomma ett vaccin mot det här? Det finns ju, med vanlig förkylning har vi inget vaccin mot. Nej, det vet jag inte om man... Det är lite annan problematik här. De flesta tror nog att det ska gå. Ja. Vi vet ju inte bombsäkert vad så att säga, en immunitet består av, men man kan gissa ganska bra vad det är man är ute efter. Och vi har ju väldigt mycket bra teknologi för att göra vaccin. Så att det finns nog ändå stort hopp att man ska lyckas med det. Då säger jag tack så mycket för att du kom hit, Astrid Samuelsson. Och ja, EFN Marknad är slut för idag. Men vi är såklart tillbaka igen imorgon klockan 11.45. Glöm inte att följa snabbla EFN TV på Instagram och Twitter. Ha en trevlig dag.